Men nu är det, eller man får inte säga Melodifestivalen, eller? Nej, inte just den här veckan. Den här veckan säger man Revisionsfestivalen, det är viktigt. Så. Eller ESK. ESC, säger man inte det? Nej, jag brukar säga ESK, jag tycker det låter rätt. Men okej, och ni är här dels därför att du ska kommentera det stora spektaklet i Globen. Japp. Alla semifinaler, det är så många tävlingar just nu. Ja, två semifinaler då och en final. Ja, det låter rimligt. Ja, det, eller hur? Och du är bara, du kan alla bidrag. Nej, det kan jag inte. Jag är inte Björn Kjellman, men jag är ju intresserad och tycker det är kul med Eurovision och även svenska Melodifestivalen. Sen många år, jag har aldrig varit inne i garderoben, jag har alltid varit utanför. Ja, var kommer det här djupa intresset då ifrån? Jag har väl, dels har jag ett genuint musikintresse, men alltså, som Melodifestivalen var när jag växte upp så var det också en väldig blandning mellan en massa proffs som Östen Warner, Bring och Ann-Louise Hansson. Mm. Och sen så här helt färska stjärnskott man som aldrig har varit med på tv. En del hade inte ens stått på scenen. Så att det var alltid väldigt så här stor, hur ska det gå, feeling över hela Melodifestivalen. Mm. Och det här när det kom typ som Carola och bara slår igenom och man liksom. Men idag är det väl lite mer kanske tillrättalagt allting. Då. Men det är fortfarande kul att titta. Ja. Kolla när jag kan. Vad tror du, Frans då? Hur går det för Frans? Har han någon chans för det? Alltså, det intressanta med Frans låt som jag inte egentligen tycker är jättestark, det är att det är en av de få man går nynna på. Och det tycker inte jag är helt oväsentligt. Den fastnar. Den är en bra hook med det här gitarriffet. Efter några det här lyssningar va, så fastnar den. Jag tycker den fastnar, tycker fastnar ganska direkt. Ja, tycker jag. Mm-hmm. Lotta, får du tycka? Det är så strängt på SVT. Så här. Så fort man säger någonting så får man sparken. Ja. Nej, men det är väl klart att jag får i alla fall ha små finurliga kommentarer. Det kommer jag ju få både på tisdag, torsdag och lördag. Men sen är det ju så att vi är ju värdlandet. Så att bjuda in folk och sen såga dem längs med fotknölarna, det är ju inte så jättetrevligt. Liksom. Men just Frans i alla fall då. Frans har gått bra vad gäller bettingsajterna. Frans har gått bra i förhandstipsen. Han har gått hem hos Europas fans och det är ju jätteviktigt. Men antingen blir det väl en Anna Bergendahl eller så blir det så kommer han vinna hela rubbet. Ja, lite grann så. Men jag kan väl hänvisa till min expert då, som jag har på radio. Han säger att han tror att Frans kommer skärma hela Europa på samma sätt som han skärmade Sverige uppe i Gävle. Så att han tror han är bara 17 år. Kommer han liksom klara pressen där på scenen? Ja, alltså i veckan nu så har han ju faktiskt varit hemma. Han har varit i skolan. Han har varit på släktfest, för det är det bästa för honom. Han kommer tillbaka idag till Stockholm. Då, det är 75 miljoner så här dräglande medelålders kvinnor så här, som försöker projicera den här kärleken på sina tonårsdöttrar istället. Ja, om de nu behöver göra det. De är nog med där i alla fall. Det får vi se. Det ska nog gå bra för honom. Vad har vi för egna favoriter genom åren då? Ja, för min del så gärna någon som man liksom lekte Melodifestival till själv. Med hopprepet? Ja, eller någonting. Alltså jag brukade ju tvinga min syster att leka med mig. Och då var jag ju både tävlande och programledande. Och ibland fick hon vara tävlande, men hon fick de dåliga låtarna. Hon var aldrig programledare? Nej, det var hon inte, utan det var alltid jag som var det. Och ville inte hon, då var jag alltihopa själv. Då. Det var ju lika bra. Liksom. Men det finns ett tyst gammalt bidrag som jag älskar. Det ska vara lite så här kitsch, nämligen. Ja. Det gillar jag. Genghis Khan, vad säger ni om det? Genghis Khan. Och den kommer man ihåg. Var det så också? Nej, det var det säkert inte. Det var eget till. Ja. De kunde ju inte ens uttala Genghis Khan, det var ju också roligt. Ja. Nej, alltså den, jag tycker den är underbar. Och sen så kom den på svenska också, med vikingarna gjorde en svensk variant. Men var den här stylingen lika liksom häpnadsväckande då som nu? Eller? Den var nog mer häpnadsväckande då, mer för det var, de här konceptbanden hade inte riktigt kommit ännu. Nej. Utan de var väldigt tidigt ute med det, att man klär ut till en av varje sort och så kör man liksom. Du då, har du någon favorit? Alltså jag är ju mer inne på smörspåret här, så Johnny Logan är ju en stor favorit och han har ju skrivit tre bra vinnarbidrag till tävlingen. Mm. Varav det här kanske är det mest sorgliga och vackra. What's another year? What's another year? Oh. Någon som har gått och älskat och älskat. Och, ja, jag tar vann väl ett inte år han till någon gång också med en låt han har skrivit som någon annan för? Hold me now. Nej. Why me va? Ja, men han har ju vunnit många gånger som helst. Han är ju mäster. Men hur har det gått för Johnny Logan? Vet du det? Han åker runt och sjunger samma låtar fortfarande. Jag tror att han har en större internationell karriär. Han har väl haft lite töntstämpel hemma på Irland. Men,
med åren så kanske han är en otroligt bra låtskrivare och sångare. Det kan man aldrig ta ifrån honom. Och han har en väldigt så här fin lyrisk röst. Det är ju en risk de som är med i Schlagerfestivalen tar, att man får en töntstämpel hemma, men det kanske går lite bättre utomlands. Ja, alltså, men sen, om du tar en sån som Celine Dion, så hon blev ju av med sin töntstämpel, om hon nu någonsin hade den. Hon blev ju liksom världens största och har veckoshower i Las Vegas. ABBA har det gått hyggligt för också. Kan man också säga. Kort karriär, men då. Men just Irland är ju intressant, för de har ju flest vinster då. De har ju 7 stycken. Och Sverige står på 6 vinster innan den här tävlingen. Mm. Kan Frans göra så vi kommer upp lika? Man vet inte. Jag tänker, alltså, den tävling som nu ska äga rum, så är det 40 bidrag. Det är lite svårt. Jag tror till och med det är 42. Eller 43, ja, precis. Mm. Svårt att hålla huvudet, men har du lyckats liksom, Rumänien försvann. Ja, utkristallisera några favoriter i den här? Ja. Ja, det finns absolut saker som sticker ut. Och som, det är ju inte mycket upptempo. Och det som är upptempo är inte så bra. Men Frankrike har en stark låt. Vi har pratat lite i Green Room, och den är faktiskt... Frankrike är jättebra. Ja, det är en bra låt, det är ett bra tema. Han är väldigt charmig som sjunger. Och gör de ett bra nummer på scenen så tror jag att den kommer att hamna högt upp. Absolut. Och sen den starkaste, ja, det är möjligt. Och sen den starkaste balladen då, det är väl Australien skulle jag säga. Faktiskt. Ja, det är flera där. Jag har lyssnat igenom här. Israel tycker jag också är väldigt bra. Och Maltas är också stark. Mycket stark sångare, bra konstruerade låtar. Och sen skiljer sig vår smak på en punkt, dock mycket väsentlig punkt. Jag gillar ju San Marino. Om vi såg de här dräkterna förut på Genghis Khan-människorna, det här blir liksom likadant. Det här är någon slags Leonard Cohen, han är turk egentligen. De har lånat in honom som Ghost Baccara. Och det här är det, alltså det här är liksom med den rösten, i sitt esse. Men jag har hört rykten om att Måns Zelmerlöws liksom LED-fest förra året har slagit igenom på många av numren. Man har satsat mycket på de enskilda numren. Så är det. Ryssland till exempel, som också är en av favoriterna. Han har ju en hel vägg som han klättrar på. Ja. Österrike med, liksom. Bygger upp en helt blomstervärld där hon sitter och sjunger på franska, lite otippat. Väldigt charmigt nummer. En Brigitte Bardot-liknande ung tjej som sjunger väldigt charmigt och fint på franska. Den kan bli farlig, för det är väldigt förföriskt nummer, måste jag säga. Har ni inga gamla svenska favoriter? Jo, det finns ju alltid. Jag menar, jag älskade Thomas Ledin när han höll på. Jag älskade Pugh Rogefeldt, var ju med en gång i tiden också. Fast det bästa vi har tävlat med någonsin. Det här kommer inte alla hålla med mig. Det är ju Beatles med Forbes faktiskt. Det är, alltså, som kom sist. Alltså, om man står ut med att kanske inte texten är... Oh yeah, yeah. Ja, men det är en otroligt välskriven låt och väldigt snyggt öre, tycker jag. Här är den. Ja, kör någon. Och lite wah-wah-gitarr. Jag har den LP-skivan. Det bästa med det där är ju att Forbes är en adlig klan från Skottland. Forbes. Det är turk. Ja. Med egen kilt och hela faderittan. Okay. Hörrni, avslutningsvis, du ska ju arbeta på själva kvällarna där. Ja. Men hur kommer du spendera? Jag kommer att spendera kvällen tyvärr arbetande också. Men om jag får tippa en favorit, som jag är väldigt förtjust i, Serbiens sångerska. Hon är otroligt expressiv, en slags korsning mellan Kate Bush och lite Amy Winehouse och lite Björk. Ja, och hon, du kommer hinna kolla i alla fall, och ta aldrig slut de här finalen. Nej, jag kommer att springa ut emellan. Ha det så kul. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi ska käka lite mat. Vi kommer inte att dela med oss. Nej, jag är orolig för att det är för lite. Men det kommer finnas tryffel till dig i alla fall. Det är bra. Ja. Vi är strax tillbaka.